Ja, vi tar och ringar om på scenen. Vi byter instrument nu faktiskt. Ifrån dragspel till fiol. Och ifrån herrar till damer, eller dam. Och det är dags för en tjej som heter Caroline som ska komma. Och medan hon får en mikrofon uppsatt så kan ni börja ladda. För att Caroline sa att det har varit lite dåligt med applåder, så att nu har jag lovat att vi ska ge henne en, ja, nästan 3,5 applåd. Och då gäller det att vröla och stampa i golvet väldigt mycket. Vi ska se, jag tror att det blir lite dalsländsk folkmusik som Caroline ska bjuda på. Och du kommer nog att berätta vad det är för låtar, skulle jag kunna tänka mig. Och nu är det riggat och klart, tror jag nu. Och hon har alltså ingen som kompar sig, utan Caroline kör ensam. Och visst är det så att när man står på scenen ensam, då ska man ha en rejäl välkommen hit applåd. Vi ska bara se när vi har fått fast mikrofonen. Jag tror vi är klara. Mina damer och herrar, en superapplåd! Caroline Malmberg, välkommen hit! Tack så mycket. Ja, det blir lite dagens folkmusik. Nu tänkte jag bjuda på några låtar. Och jag tänkte börja med en triolmarsch från Grimsta efter kusinerna Jonas Åberg och Jonas Günther. Landskapet Nasland och hoppar upp till Nössemarkstrakten och tänkte spela, det ligger alltså upp mot norska och värmländska gränsen, och tänkte spela en vals från Valsebo. Polska nu. Det är väldigt mycket polsker inom spelmanstraditionen.
Och den här polskan är från Hobbol som gränsar till Nässemark, så det är inte så långt därifrån. Den är efter en storspelman från, det är väl slutet av 1800-talet, han var storspelman. Han heter Carl Magnusson. Sista låt. Och det blir också en vals. Vals tycker jag är det roligaste dans, eller vad säger, det roligaste dans att spela till dans. Men, eller danstypen spela till dans. Men däremot så är det jobbigast att dansa. För man får ju väldigt mycket träning i vaderna. Men nu på konsert så här tänker jag, passar det ju väldigt bra att spela vals. Så nu blir en vals från Östleskog efter Enoch Nilsson. Caroline Malmberg. Åh, vilka fina bitar. Och som dalslänning är det så gott att du valde dalsländska låtar också. Verkligen. Caroline Malmberg och hennes förtrollade fiol. Ja, gott folk. Det är nog få stämmor och få konserttillfällen som har så olika musikstilar. Tänk på hur mycket musik vi har upplevt idag. Och vi är bara halvvägs i programmet. Vi har massor kvar. Här har vi färdats mellan dalsländsk folkmusik från Edslöskog. Hobbol. Och vi har haft hårdrockslåtar, vi har haft klassiska valser, vi har haft dragspelslåtar, vi har haft sånglåtar. Och nu är det dags för nästa artist som kommer långväga ifrån. Och jag vet att där står han redo. Det är dags att ge en stor applåd till Najib Mahmoudi. Välkommen i scenen. Welcome on stage. Och jag har förstått att Najib är oerhört populär och oerhört duktig. Do you speak Swedish, Najib? No. No English. No English, yes. And you will present your songs and talk about yourself and present yourself. Can I have this? Yes, I think we check with Björn. Björn?
Där mitten. Ja, it's four. Då ger vi så. Medan de förbereder sig så står jag still här uppe lite grann. Och här, it's your supporter club downstairs. You have lots of supporters, I know. But I heard you when you sang on the island just in there when I came. And it sounds terrific. You must be very good. What country are you from? Afghanistan, yes. Yes, do that. It's of course. But we will give a few seconds to Björn to correct the microphones. And you have a friend with you? Yes. And I think it's... I see. And when it comes to the dancing, I will get off stage. I promise you. Yes. Yeah. Allting klart, Björn? Jag tycker vi ger en stor applåd, Najib Babudi. Välkommen. Thank you very much. By the name of Allah, first, my name is Najib Mahmoudi. I am a singer from Afghanistan. And thank from Elena to let me here and participated in your party. And I hope that you enjoy from my song. And this device belongs to the Eastern countries in this song, like Afghanistan, Pakistan. And first of all, I'm going to sing a song and from Elvis Presley, a short song, English, because to enjoy from my voice, because you don't know my language, and that's why for you people I'm going to sing an English song, and after that maybe I have one song from our country, and hope you to enjoy from my song. Thank you for clapping. Yeah.
Thank you. Thank you very much. And now, thank you. Thanks a lot. And I hope to have, for the next time with the tabla from Afghanistan, it is very enjoyable, maybe for you people it's new. And now we start from Afghanistan song, and it's by the name of Karsak. I think, I hope you enjoy from this. Uh-huh, cha-cha. Another language of Afghanistan. Hey!
Thank you very much. Varma applåder! Najib Mahmoudi! With dancers, with dancers. It was very nice. Thank you very much. Thank you. And thanks from all the people, and hope we'll have maybe next time good, better performance with some other local device of Afghanistan music. What's that instrument's name? What's it called? Harmonia. Harmonia. Yeah. Till er som sitter långt bak, då kan jag berätta att det ser ut som ett dragspel faktiskt. Så det är, it looks like an accordion. And it looks like a small piano. And you, you should pull the other to get side the air and to have the air. Yes, and I see. You can play from this side. Oh, it sounds very nice, very nice. Thank you. And then your song was very nice, and your songs. Thank you. And your dancing. Thank you very much. Thank you. Najib Mahmoudi. Ja, gott folk. Ingen kan då lasta Västgötastämman att vara strömlinjeformad och ha för smal musik. Här blandar vi Jularbo och Evert Taube med musik ifrån Afghanistan och större delen av världen. Vad härligt, verkligen. Och jag antar att vill ni prata med Najib, jag tror de stannar kvar lite grann här runt scenen också. För det är härligt att vi i Vänersborg får glädjen att få så mycket musik ifrån fjärran länder. Det är oerhört tråkigt att, jag skulle sagt det är väldigt tråkigt att de är här, men ni förstår anledningen varför man har flytt och lämnat sitt land. Det är inte för att man vill åka ut och turnera och spela musik, men när man nu ändå har fått fristad i Vänersborg och trivs i Vänersborg så är det, vet jag att det är väldigt skönt för dem att känna sig välkomna i staden Vänersborg. Najib Mahmoudi, härligt att han är här. Nu är det dags för andra instrument och kanske det instrumentet som vi förknippar mest med dragspelstämmor. Nämligen instrumentet dragspel. Och vi ställer upp lite mickar och ställer in, för det är dags för Jonas och John att få en välkomstapplåd om några sekunder av er. Och vi har mycket kvar på programmet när Jonas och John har spelat färdigt. Ungefär lite över hälften av programmet, så vi kommer att hålla på större delen av natten. Jag bara berättar det för er. Så har ni beställt taxi hem, så säg att ni kan senare lägga den ett par timmar, för vi har mycket bra musik kvar. Och, goda vänner, nu är det dags, för nu sätter vi tutten på mikrofonen så det låter riktigt bra. Och ger en välkomstapplåd av stort mått till Jonas och John. Välkomna hit! En tack för det. Ja, vi ska inleda här på en gång tänkte vi, med att spela Helsingtakter. Och det är jag som heter John och det här är Jonas.